Hej igen! Så nu har vår kära Julia sovit i det här fantastiskt vackra huset som grannarna har. De undrar ju naturligtvis varför hon själv inte ens har börjat bygga sitt eget hus. Men jag tror att det är så här, alltså hon sa till Pico att hon hade alltså grejerna under kontroll, hon hade pengar, hon hade liksom, ja, hon hade alla förutsättningar för att skaffa sig ett hus. Men sen så Pico sa att ja, men du kan flytta ut. Men sen köpte hon inte ett hus, utan hon köpte en öde tomt och eller en öde tomt, en tom tomt i alla fall. Och jag menar, hon är ju lite egen och sådär, så att hon kom sig liksom inte för att liksom börja med det hela. Så, ja. Våran kära Julia. Varför gör du ingenting? Nej, men sen så kommer jag på att jag vill ha 20 000 simoleons innan jag börjar. Så hon bestämde sig för att ja, vänta helt enkelt. Oj. Snabbt man kan gå då. Så att ja, nu håller hon bara på att samla ihop tillräckligt med pengar för att kunna bygga sig det perfekta huset. Och jag hoppas liksom att när hon har fått ihop 20 000, att då tycker hon att det räcker. Men jag har ju en aning av, man kan ju kolla det i och för sig. Hon kommer ju säkert tycka, ja, jag vill ha 35 000 in reserve. Ja, det är ju allt hon vill. Hon vill ju bara ha pengar. Så att, men vi gör den här. Sen så får hon bygga sig ett hus, tycker jag. Det kan hända att hon blir tvungen att bygga sig ett litet hus ändå. Ifall bebisen kommer innan. Och det är stor risk. Hallå. Hon kan ju föda när som helst liksom. Shit vad hennes mage dallrar om hon gör sådär. Magdalle. Ja, ni ser ju själva. She is crazy. Här är Corey markövertag. Sover gott. Men, okej, så vad ska vi göra? Okej, det är lite sent. Egentligen så borde hon inte alls stå här och laga mat. Det hon borde göra är att fråga den här förskräckliga Magnus. Ska vi bjuda hit han kanske? Vi bjuder hit han och sen bjuder han på mat. Det blir bra. Det finns ingen matplats här. Man kan ju sitta här och äta. Det är en sån här grej som jag alltid glömmer när jag bygger. Men han är ju upptagen. Herregud vad han alltid är upptagen. Ja, men käka då. Ja, men när jag bygger så glömmer jag alltid att sätta ut en matplats. Så att det här var ju en liten kompromiss som gjorde att det finns en stans att äta. Boogies. Men alltså, det vi får göra nu, alltså eftersom den här Magnus, alltså vi är ju bara kompisar med honom, så han borde ju inte ha någonting emot ifall vi åker till en bar och snackar med någon annan snubbe som vi hittar här. Eller varför inte den här killen? Han dyker ju upp överallt. Insult. Det får hon säkert att känna sig på gott humör. Men hon är upptagen med att prata med spisen, tyvärr. Så att, men han får komma in. Vi har ett mycket intressant samtal med den här spisen. Den har varit med om mycket, ska ni veta. Så att, det är klart att hon vill prata med den. Sen borde hon kanske skriva en till bok också, fast med. Jag vet inte, vi har en ganska bra inkomst just nu, så att det känns inte så angeläget faktiskt. Hej, vad hade du tänkt gå? Alltså den här killen. Jag undrar hur våra bebisar skulle se ut. Egentligen.
Saying Alexa? Easy log. Yeah, seems about right. Det kan vara lite trevligt med honom, och så kan vi se vart det leder. Oh, Carl. Alltså, brukar det gå hit ofta, eller? Mitt i ingenstans. Eller ja, ingenstans. Alltså, det här är väl så ett ganska fint kvarter i och för sig. Alltså, av någon anledning, jag vill alltid trycka på det som är här, vad den är. Man får sig discuss local fishing spots. Man kanske känner till något bra ställe att fiska på. Jag har hört att man kan hitta bra grejer då. Men nej, det är inte det Julia gör. Hon är författare. Ja, det kan jag göra. Då slipper jag trycka så mycket. Nu blev hon inspirerad. Tänk om det var så lätt i verkligheten. Det ska vi göra. Vi ska starta en club gathering med A-laget. För att jag tycker att det är kul. Och så ska vi ha Any Nightclub. Ja, men det är väl bra. Eller Any Bar kanske. Ja, så är vi. Så. Hon går på toaletten först. Okej då. Annars kommer hon säkert så här kissa på sig. Och det gillar hon säkert inte. Men gå och kissa. Gå och kissa då. Alltså jag tror att hon tycker att alla toaletter är äckliga. Tror jag. Nu ska vi se. Start gathering. Gather at bar. Ja, men hej då. Nu ska vi se. Det jag tänker göra först. Det är i alla fall. Jag tänker göra drinkar åt er. Ni kan ju gå och kissa så länge. Tydligen inte bara jag som är kissnödig. Infamous club. Well, sims will react to your sims in fear. Your sim will also start with a lower relationship when they first meet others. Fast jag vill liksom inte att Julia ska ha den nackdelen. Liksom. Vänta, jag har tagit en kopp. Vad ska jag göra? Jag vet, jag häller någonting i den. Bra idé. Jackson Conway. Det där tycker jag är konstigt. Varför är det så där? En del har liksom inte en startmeny, utan det går direkt in i den här. Knock knock. Who's there? Orange. Aren't you glad I didn't say banana? Alltså, jag förstår inte den. Ganir. Pruba. Utuni Gralius. Loga. Oj, hoppsan. Det går inte bra. Det fanns visst en liten spils där bakom. Vem har ställt dit den? Vem kan det vara? Det kan vara jag. Man vet inte. Ja, by the way, så ser det här väldigt bra ut. Man står och blandar drinkar. Nej, man är så här gravid. Men. Så kan det vara. Arabella Machado. Ja, hon hade en väldigt
Ja. Hennes hår går också genom tuttarna. Vad är det för fel på allt hår jag har tankat hem? Jag borde inte ha tankat hem det tydligen. Men det var fint. Mimimi. Nej. Så cool! Vi får vara lite trevliga mot de här. Det är fest liksom. Hallå. Vi kan prata om grillad ost. Det är bra med grillad ost. Och hon äter grillad ost. Jag tänkte ungefär så här. Jag tänkte liksom att när man har druckit och sådär sent på kvällen, så blir man så här hungrig. Okej. Men... Alltså... Det finns ju en kille här. Jaha. Vi får väl liksom... limma på honom då. Eftersom det finns en. Han bara... Han har planerat det här. Han bara... Jag går dit för ingen annan ska. Okej, hur ser han ut då? Är han snygg eller? Du. Nej, jag gillar inte den där. Han ser lite... Ja. Han ser lite ut som att han sitter på en bar. Omringad av tjejer. Vad är det här? Be greeted. Så det här är ju inte så smart. Nu ser jag ju ingenting. Hallå. De här med solglasögon på, de är extra bra, eller? Åh nej, nu har de problem. Åh shit, hon är ju jättekissnödig. Hallå, du får sluta. Så, bort. Kissa. Vi måste springa på toa. Helt plötsligt. Hallå, skynda dig. Nej, jag vet inte var toan ligger. Vad ska jag göra? Här kanske. Undrar om hon kommer få en liten bebis i det här avsnittet. Tror ni det? Och vad ska vi döpa den till i så fall? Jag tänkte jag bara provar den här random grejen. Om jag inte kommer på något bättre förstås. Hon får gå ner och skaffa sig lite mat. Nej, han får inte gå hem. Det går inte alls bra. Hallå. Jag sa nej, du får inte gå hem. Åh nej. Och då kommer det. Nej. Vad känner de här? Ja, jag kan tala om att nu. Nu blir det bebis time. Vi åker dit. Alltså Magnus kan ju komma. Vi tar med Magnus. Ifall att han vill. Baby's time. Okej, kom igen. Hon är hungrig, men det får ju lösa sen. Chicken. Så, så. Egentligen är hela den här grejen lite onödigt. Ser likadant ut varje gång. Men det är lite kul. Om man får komma fram någon gång. Okej, jag ska se om du är inlagd i datorn redan. Nej, det är du inte. Ingrid spök. Är du en utomjording eller? Jag tror att hon är det, för det är så här. Får ni med? Ska du stå här? Alltså, seriöst. Nej. Du får väl. Jaha. Okej. Ja. Jag får stå här då. Så där. Jag ska gå och ha min bebis på en soffa. Någon nollställde alla hennes behov.
Det var ju snällt gjort. Så där ja, nu är vi. Mattias Lindberg, en doktor. Oh my god, there might be doctors at the hospital. Undrar vad han gör. Är det här? Nej, han är bara sköterska. Men är det här samma snubbe? Nej, det är det inte. Vi borde bry oss om den här doktorn. Men det går inte att göra någonting med att man ligger här. Han har ju spänt fast mig i någon jävla maskin. Eller skit. It's a boy! Det är en pojke. Vad ska han heta? Giancarlo. Nej, Arik. Alltså snälla. Vad heter hans pappa egentligen? Elfias. Oh shit. Messiah. Okej. Oj. Seriöst, fick hon tvillingar? Men om den ena heter Messias, då kanske den andra borde heta något annat. Då kan han heta Jesus. Vad fan? Nu kör vi. Så. Och vi fick mycket massa pengar också. Trevligt. Alltså vi är så nära 20 000 nu. Så vi, alltså, hopps han sa. Ja, men vi kan inte bygga ett hus precis nu. Vi måste ju liksom vänta en dag till. Alltså, ja. Så vi får väl liksom ha bebisarna på gräsmattan en liten stund. Det går bra. Det är massor med bebisar som lever så. Det har vi sett. Host. Så här har vi nu. Nice outfit. Messiah. Och Jesus. Julia är verkligen lite tokig. Men okej. Alltså, med såna här tuttar så vore ju bara elakt och inte låta pojkarna få det smaka. Det är lite bra med tvillingar för de växer ju, eller ja, då går det undan om man säger. We have babies. Okej. Vem är det? Vänta. Är det Magnus? Hej Magnus! Knock knock! Snart börjar folk, när de kommer se Julia, så kommer de bara börja säga knock knock. För att hon drar alltid knock knock jokes. Vad långt det var. Vi är framme snart. Så. Varför är du klädd sådär? Vem är du? Karina. Jaha. Okej. Okay. Ah, ursäkta, låt inte mig störa. Alltså, kom igen. Alltså, nu är det så här. Att Julia är ju... Alltså, nu kan ju hon bli gravid igen. Så det borde hon ju... Steve Charso, ja. Denoy. Hej, Finn. Flagisi. Det är på ett par. Ja, hej då. Torkachusa. Flirt. Gava. Quose bao. Alltså, han är värsta geniet tydligen. Och nu är han upptagen igen. Alltså, han är så upptagen. Mitt lilla upptagna geni. Men kan inte du komma tillbaka? Sluta vara upptagen. Kan inte vi ha en dejt då? Det kan vi ju ha. Eller sluta gå. Missy Preda? Angie! Okej! Fogaba! Girl Pando? Grenobla! Samzo! Ja, han var jätteupptagen. Han behövde gå. Men han vill gärna ha en dejt. Uh,
Ska vi vara så tråkiga? Nej, det ska vi inte. Här går vi. Här finns det också en säng. Okej, så vad vill vi göra? Vi vill flörta med våran dejt såklart. Så vi borde ta en bild tillsammans. Jag tycker att om man väljer bild där borde det bli en bild, men det blir det inte. Här måste man gå till. Då blir det en riktig bild. Jag förstår inte vad skillnaden är egentligen. Det andra är en social grej. Det här är på riktigt. Rinka Shalbo. Oh, Bonnie. Jessene. Varför vill du inte ta den där bilden då? Wixon. Why not? Slufa Warmba. Stern Zerpa Nooch. Ja, måste man sluta chatta med den. Wesso. Anji. Alltså, de passar ju sjukt bra ihop. Synd att vi är såna här som ska hålla på och skaffa så många bebisar med olika karlar. Annars kunde vi liksom ha bestämt oss för att det här är mannen i vårt liv. Den enda mannen. Men sit together. Kom hit. Du är tråkig. Men, var ska hon gå? Alltså. Ibland säger de lite jobbiga. Jabi. Oh, Jarbin de Cool. Normal for boy. Men om det där räknas. Jag vet inte. Kan man Gaba. Vill du skoja också? Tuga. Ja, tack. Weevil Bebso. What's a gore? Jag undrar om hon inte, alltså, hon tycker inte att man behöver berätta olika skämt. Det tror jag inte. Så hon berättar samma skämt 3 gånger i rad. Och by the way, vi har inte lämnat bebisarna på gräsmattan. De är ju självklart skickade automatiskt till någon form av daycare. Oj, det där gillar han visst inte. Hey Wes. Chavez Turka. Obisha. Free Bono. Han tyckte väl att hon blev lite tjatig. Okej, snyggt hår hörru. Snygga gröna ögonbryn. Eller hon har gröna ögonbryn, det är inte bara jag som tycker det. Nej, det har hon. Ja. Hej, vi har liksom en dejt här, ska du sitta där? De bor i och för sig ihop, men det skiter väl vi i. Nu så, have deep conversations with your day. Där, någonstans här ska det finnas. Sooner or later, everybody stops bleeding. That's deep. No, it's not. It's a little deep. Give your date a massage. Kan man ens göra det? Men vi är ändå guldnivå så vi skiter i det. Hej Mimsy. Alltså, varje gång jag ser henne och så ser jag hennes namn, då tänker jag på den där kaninen i den där filmen. Last Mimsy. Yep, that's me. That's what I think about. Har ni pussat henne eller? Nej, det har ni inte. Oh, the guy. Do it. Who's this?
där då. Ska be honom att vara pojkvän. Alltså vi kan göra det. I think. Men så kan vi vara otrogen mot honom för att vi måste... För att vi måste liksom, det är inte meningen. Jag är ledsen. Men nu är han vår fantastiska pojkvän. Let's go have a baby. Den här bilden ser ut som en jag känner. Hon brukar ta sådana bilder på sig själv. They are nice. Gör två gånger. Ifall att. Woohoo! Det var tydligen trevligt. What are you gonna do? Schwabby fart. Schwabby. Vill du försöka igen? Det var ju trevligt första gången. Vi kan göra en gång till. Eller hur? Eller hur? Jag kan tycka att de håller på lite väl länge. Alltså, seriöst. Vem håller på så där länge? En timme. Det är bara jobbigt. Nu är det klart. Oj, vad händer här då? Hej, jag har hört att du har blivit kompis med Magnus Persson. Han är cool. Ja, visst är han. Vi har fått någonting. Åh nej. Den här gången behöver vi inte fundera så länge. Jag tror att det blir en till bebis. Alldeles strax. Åh just det. Pico. När kommer hennes bebis då? Vad ska bebis due date? Men man får ju aldrig något svar. Oh, just, Jag upptäckte här i det fantastiska trädet. Syns inte där, men. Här har vi en som har gift sig med Nils Eklund. Så att det vi kan göra här det är att vi åker och hälsar på dem och ser om de har en dator. Jackson Conway. Well, du kan få följa med. Så när kommer din bebis? Jag vet inte. När som helst kan du sluta fråga. Det är långt kvar. Och samtidigt jättekort. Det kanske var här de bodde. Inte där. Här. Man känner igen hennes blå klänning var som helst. Här bor Minea numera Eklund. Vi åker och hälsar på dem. Ser det där ut som att det kommer en bebis eller? Ser det här ut som att det kommer en bebis? Vem vet? Vem är du? Ja, Jackson, det var det jag tog med. Hej. Hej, du ser vacker ut. Du har precis gift dig. It's a happy occasion. Hey, Fu Kemba. Tuga. Och hon har flyttat in i ett litet hus bredvid ån. Det var säkert inte alls jättebilligt det här huset. Alltså taxeringsvärdena brukar ju vara rätt höga när det är vatten nära. Av någon anledning så tycker människor att vatten är viktigt. Hallå, vad ledsen du blev då. Ja. Här har vi Anders Eklund.
Let's go och hälsa. Vem är det som kommer ner här? Nils Eklund, han har inga kläder på sig. Vänta nu här, vem var det hon var gift med? Hon var väl gift med han, va? Det var ju jättebra första intryck i så fall. Jajamän, Nils var det. Första gången vi träffar Nils har han bara handduk på sig och ser ilsk ut. Vilka konstiga, ja, vilka ögon han hade. Vi tar och hälsar på han också. Här har vi en romantisk snubbe. Tack, Pico. Rätsinus Minchi, Farlene Jorid. Sula. Okej, så de har lite trevligt hus här. Något litet... alltså nu bara... Badrum, bedroom. Sovrum kanske, hallå? Det är svårt där ibland. Lite säng. Ja, där får man ju plats med... Här kan de ju ställa in fler sängar ifall de vill ha massor med barn. Jag bara säger. I'm just saying. De kan skaffa jättemycket barn om de vill. Jarba. Yip, yip, yip. Zagu, zagu. Och han blev så här tjurig över att det blev fullt med folk i hans vardagsrummet plötsligt. Ja, kan vi bli. Ja, så det går ju ganska bra. Det här kan jag tycka. Vi har redan två bebisar. Och hur ligger vi till? Oj. jag vet inte om det kanske har tagit lite längre tid än vad det borde ha gjort. Men vi har gått om tid kvar. Vi får se. Hur många bebisar kan hon lyckas klämma ur sig? Egentligen. Jag vet, vi går in på toaletten och gör det här. Vi måste socialisa lite. Inne på toa, det är det tjejer gör, eller hur? Eller hur? Vad vet vi om vår syra egentligen? Vi vet inte, vi känner inte henne. Alltså grejen är så att det är inte så jättekonstigt. För alltså de här två har ju aldrig bott ihop. Så det är därför hon inte känner sin syrra så bra. Det är liksom inte som att de har växt upp ihop. Julia är ett sladdbarn och när hon föddes hade hennes mamma redan bytt hus liksom. Flyttat. Talk about drink making. I like drinks. Do you like drinks? Oh. Yes. Wow. Vi fick just tillskott i familjen. Pico. Fick också tvillingar. Alltså nu börjar det vara lite så här. Alltså i och för sig, Pico är ju en tvilling. Så det är inte så konstigt om hon också får tvillingar. Kaylin och Ian. Alltså det är ju lite för gulligt. Vi måste ju nästan åka och hälsa på dem nu. Alltså det här blir ett sånt hälsa på familjen avsnitt. Men alltså, kom igen. Så. Det som är bra med det. Så vi tar med oss den här snubben. Han verkar vara lite deppig, men han får liksom, han vänger mig ändå. Det som är bra med att åka hem till Pico är att där har vi våran lilla dator här. Oh. With the two babies. Så, börja med att knacka på dörren. Här är liksom... Det verkar inte som att de här växterna mår dåligt av att ingen tar hand om dem. Det enda som händer är att det är... att de är... färdiga för att skörda.
utan att någon faktiskt gör det. Var är bebisarna? Hallå, jag vill hälsa på bebisarna. Kom igen. Här uppe. Mia lär inte komma ut. Hallå. Det kanske hon gör, jag vet inte. Kommer man in där liksom? Här kommer man in i alla fall. Så det, ja, man vet inte. Åh, oh, lilla bebisen. Åh, Jumbala. Bahira. Jesus, Messiah. Jag kommer skratta åt det väldigt länge. Tror jag minsann. Alltså, varför har jag igång Steam egentligen? Sådär. Nu känner vi båda dem. Det är bra. Jag vet inte varför. I och för sig, varför är det bra? Varför inte? Try to cheer up. Alltså om han får ett pep talk av mig. Då. Då mår han bättre sen. Eller hur? Så stackars liten. Så jobbigt allting i hans liv. Do we know anything about this guy? Vi kommer inte få reda på det här. Ja, nu börjar det redan. Nu måste hon kissa igen. Ja, just det. Här har vi inte tittat på tag. Jag har koncentrerat mig på annat. Vad kan vi köpa? Stoves and Grills Master. Lalala. Speed Reader har vi redan. Speed Cleaner, ja. Det tycker jag. Att hon mår bra av, så slipper hon, eftersom hon tycker att saker och ting är så himla äckliga. Don't lose. Aha. Men det är liksom inte det viktigaste i vårt liv. Alltså jag fattar inte. Om man köper båda de här. Funkar det? Det undrar jag. Why not? Ha det ena liksom. Nu ska vi se. Fried fish. Och så fick man inte välja hur mycket man skulle laga. Va? Va? Nej. Det är inte vad jag ser. I och för sig, hon tar väl en hel fisk när man lagar det liksom. Man skulle kunna tro att Julia kände sig ganska hemma nu eftersom det var det här huset hon flyttade från när hon flyttade ut. Men faktum är att det blev färdig indirekt liksom precis innan, så att hon har liksom inga minnen av att det har sett ut så här egentligen. Inte egentligen. Du. Vad var det för fisk då? Det är inte så noga. Jag tänkte betala för deras lilla dricka. Eller? Nej. Pipo, du spelar fantastiskt bra. Oj då. Jag sa att jag fick läsa om just den här och där får vi reda på att Louise, som hatar barn, har haft ihop det med Åke Rocka, som är en utomjording av utseende att döma alltså.
Men jag undrar ju då om hon har hon gift sig också eller? Det kan man undra sig. Här är hon. Ja, det har hon gift sig. Men det är det det står här att hon har gift sig. Det är, men är hon gravid? Det är det jag undrar. Så nu bor ingen alls här eller? No one is home. Heter de? Nej, nu heter ju de Rocka. Rocket. The Rocka family. Men här är familjen Olsson, eller va? Jag börjar känna att hon kan inte åka runt och träffa alla sina släktingar längre. Alltså det är ju nackdelen när man har så många syskon. Att man hinner inte träffa allihopa. Det är sorgligt. Men jag tror att vi liksom välja en. Och då väljer vi Pico. För det var ju Pico vi bodde med. De är liksom närmast kolla vad de är. BFF. Är de BFF? Best friends. Yes, they are. Vad kan vi skriva? Fantasy. Kan vi skriva om fantasy? Nu gör vi det. Så. Julia är tillbaka vid sitt gamla arbetsstation. The Werewolf Journal. I love it. Så där. Boken är färdig. What an achievement. Nu är frågan, ska hon åka hem? De här blir faktiskt lite ledsna. Tänk om de dör. Ja, vem vet. Jaha. What you doing? Ja, vi skulle ju bara åka hem. Ja, all of the household's babies have returned from the daycare. Så här är de. Vi har dem här i hörnet. I andra hörnet har vi den fantastiska brevlådan. Oj. Vi har tydligen två böcker som vi kan sälja. We will make some serious monies. Så där. Nu har vi inte det längre. Däremot, alltså, vi kan inte hålla på att lämna barnen här. Vi kommer vara tvungna att bygga en säng, höll jag på att säga. Vi ska bygga ett hus. Vi ska bygga ett hus åt Julia och hennes avkommor. Här kommer Hermione gåendes. Men, det tänker jag göra nästa avsnitt. Så. Det här var väl del 5 tror jag, så det blir del 6. Och Julia kommer tracka mig för hon ser väldigt trött ut. Nej, vi kan inte bygga ett hus. Oh, vi måste tjäna 200 först. Jag skojade bara. Vi ska åka till våra grannar. Var brukar vi åka? You know what? Vi måste kolla. Oh, vilket, det där var ett tjusigt hus. Vi kanske ska åka dit. Sundin som bor där. Där har vi inte varit. Har vi varit här? Ja, det har vi. Här har vi inte varit. Vi åker dit. Alltså, vi ska bara sova. Vi kan inte ta med oss någon då. Sådär. Jag undrar, så här flundran. Nu fick de vara på daycare igen. Men att jag ska gå och sova hos en granne. Men jag har funderat över om alla böcker man har skrivit kommer fortsätta generera pengar typ hela ens liv. Det vore i och för sig realistiskt. Och väldigt bra. Jag menar, it adds up. Så det blir rätt många. Come in. Okej. Alltså jag bryr mig inte ens om att hälsa på människorna som bor här i det här fantastiska huset, utan jag ska bara gå på toaletten och sen ska jag gå och lägga mig någonstans i en säng.
Alltså, vad gör de där uppe? Vad var det för ljud du höll på med, hallå? Ja, ja. Jag ska sova här i alla fall. Vad ska du... Alltså, ska han stå och titta på mig när jag ska sova? Ja, du kan gå härifrån. Så, skjuts. Hej då. Så. Sådär, ja. Det här avsnittet blev lite längre än det brukar. Men... ja, vad gör det? Så, hej då!